Tack så mycket! Jag var alltså inte med på det där första tåget, Karin. Jag är lite yngre än så. Klas eh, Lindroth heter jag. Jag tänkte berätta lite om SJs digitala resa och eh, hur vi jobbar med digitalisering. Men innan jag gör det så tänkte jag faktiskt bara kort berätta lite om SJ. de flesta vet vilka SJ är, men, men eh, lite kort bara nämna. Jag tänkte på vägen hit. Eh, i en värld som blir mer och mer digital för varje dag så tror jag att det fysiska mänskliga mötet blir viktigare och viktigare. Hur bra än ett Skype-samtal eller ett Facetime-samtal är så slår det aldrig att få ge sina barn en godnattkram. Det är därför SJ finns till. Vi får människor närmare varandra varje dag. Du ska kunna bo i en stad, jobba i en annan. stad. Det är därför det är så viktigt för oss. Eh, SJ Kort då. Vi är inte så här SJ som det var eh, förr, utan nu är vi ett rent kommersiellt bolag. Vi är 4 500 anställda, omsätter ungefär 7,8 miljarder, gjorde 666 miljoner i vinst förra året. Vi får alltså inga subventioner från staten. Tvärtom, vi ger tillbaka pengar till staten varje år. Och vi servar ungefär 130 000 kunder varje dag. Sen tänkte jag passa på. Det var väl ingen som undgått larmrapporten som kom från FN i måndags att eh, det går ju inget bra med eh, den globala uppvärmningen. Eh, vi har alltså tolv år på oss nu att vi halvera koldioxidutsläppen för att vi ska kunna nå målet om bara en en och halv grads eh, temperaturökning. Så Jag tänkte bara påminna oss att om man tittar på koldioxidutsläpp när man är ute och reser Så om man jämför olika transportsätt så om man tar en flygresa Stockholm-Göteborg så motsvarar det 50 000 tågresor. Du kan alltså åka tåg fram och tillbaka till Göteborg i 70 år varje dag för en flygresa. Tittar vi på bil kan du åka 25 000 resor. Eller om du sätter dig på bussen så är det 17 000 resor. Så det finns liksom på riktigt inget bättre sätt att resa om man bryr sig om miljön. Nog om SJ. Nu tänkte jag prata lite om SE Digital och vår digitalisering. Eh, när vi pratar digitalisering så har vi baserat vårt arbete egentligen på tre huvudinsikter. Den första är att digitalisering. handlar om människor, inte teknik. Tekniken kommer vi alltid kunna fixa. Vi kommer alltid kunna bygga rätt system, bygga rätt data lakes eller vad det är. Eh, men om vi inte får med oss människan och förstår hur vi ska använda tekniken, då kommer det vara förgäves. Den andra insikten är att jag upplever att idag vi är mycket mer digitaliserade i vårt privatliv än vad vi är på jobbet. Privat så kan jag, jag ha en Whatsapp grupp med andra föräldrar, hur vi skjutsar våra barn till och från basketen. Jag har Dropbox mappar där jag delar bilder med kompisar. Jag har iCloud för att farmor och farfar ska kunna få bilder på barnbarnen. Men på jobbet om jag ska byta en stor fil, då ska jag ha en Så ska jag gå bort till en annan dator och installera. Så att vi har inte samma förutsättningar på jobbet att vara effektiva som vi har faktiskt i vårt privatliv. Den tredje insikten är. Jag är helt övertygad om att med rätt förutsättningar så kan alla medarbetare bli superhjältar. Om vi bara ger dem förutsättningen att få rätt data vid rätt tillfälle, i rätt device med rätt utbildning och tagit bort tidskrävande arbetsmoment som inte tillför värde så kommer de bli fantastiskt duktiga på att serva våra kunder. De kommer vara fantastiskt duktiga på att utveckla vår verksamhet. Så de insikterna har legat till grund för hur vi har tagit oss an digitaliseringen. Precis som Karin sa så har vi en sjukt spänstig målbild. Vår koncernchef Christer som kom till mig och sa "Klas, om fem år ska vi vara Sveriges mest digitala bolag. Först var jag så här... Shit. Skitjobbigt! Men samtidigt, gud vad kul med en ledare som vågar sätta ner pinnen långt fram och säga vi ska göra det här. Det är inget snack. Sen finns det ju inget egenvärde i att vara det mest digitala bolaget men för att nå dit så måste vi ha gjort massa jobb. Och Då kommer vi ha de nöjdaste medarbetarna, Vi kommer ha de nöjdaste kunderna och vi kommer ha de lägsta kostnaderna. Och Då blir vi riktigt konkurrenskraftiga. Så Det är det som är liksom själva grejen. Vi har kommit en bit på väg. Det här är inget vi börjar med nu. Vi har ju redan nu 97 av vår försäljning är digital. 50 av våra kunder köper sina biljetter via en mobil enhet. Vi varit i år utsedda till Sveriges bästa webbsajt, app alla kategorier. Så det här är ett väldigt medvetet arbete. För att åstadkomma den här utmaningen, då, hur tar man sig an det här? Liksom, fem år. Den här utmaningen, så sa vi att ja, vi, har, vi, har, vi lutar oss på fyra huvudverktyg. Så jag tänkte gå igenom dem. Det första verktyget är att vi har skapat en roadmap som säger egentligen att vi gör det här i tre vågor. Våg handlar om operationell effektivitet. Det är där vi lägger grunden för de kommande vågorna. Vi ser över vad kan vi automatisera. Vi säkerställer att vi har all data vi behöver. Det vill säga att vi sätter sensorer överallt på alla våra tåg. Vi bygger big data plattformar Vi skapar nya verktyg. Vi ser över processerna. Så allt det här lägger egentligen grunden för våg 2. För när vi har all den här datan och vi har den på ett sådant sätt så vi kan agera på den. Ja, men då kan vi ta nästa steg och bygga fantastiska kundmöten genom att använda allt det vi gjorde i våg ett. Så det är superviktigt att vi gör det i en viss ordning. Och när vi då i våg 2 har byggt alla de här nya kundmötena baserat på allt vi lärde oss i våg ett, ja, men Då kommer vi lära oss ännu mer och baserat på det så kan vi ta fram helt nya affärsmodeller. Och Som i alla företag så har man ju begränsat med medel så det här är också ett sätt att säkerställa att vi gör rätt sak vid rätt tidpunkt. Verktyg nummer två vi använder är att vi gör allt arbete enligt två axlar. ska vi se om jag säger rätt. Här. Ingenjörerna här inne, vi ser y-axeln det här? Bra. Jag är inte ingenjör. Eh, på y-axeln gör, alla projekt vi driver det är det att bygga den här data lake, Det är att sätta upp sensorerna, bygga apparna, allt det där. Men på x-axeln är att få med människorna. För om vi inte gör både och, då kommer inte transformationen lyckas. Det här är superviktigt. Jag brukar, om man ska förklara för en sjuåring då brukar jag säga så här. Tänk att du går och så säger du så här. Shit, det, här det, det går för långsamt. Jag vill fram snabbare. Jag vill cykla. Då är y-axeln att bygga cykeln och x-axeln är att lära sig cykla. För Om du bara bygger cykeln ja, dels har du lagt ner en massa pengar och resurser men det går ännu långsammare för du ska ju gå och dra en jäkla cykel bredvid dig. Och samma sak om du bara lär dig cykla men inte har någon cykel. Ja, då är det ju sjukt frustrerande för du ser ju alla andra svischar fram och du bara säger, jag vet hur man skulle göra men jag kan inte. Men om vi både bygger cykeln och lär oss cykla då får vi fart i vår transformation. Så Det här är genomgående hur vi jobbar. Så vi har organiserat oss efter det här. också. Vi har tre arbetsrummar på X-axeln, Y-axeln och tre på X-axeln. För att Det är så viktigt att vi jobbar med båda i alla tre vågorna. Nästa verktyg vi använder oss av är att vi jobbar med design thinking genom hela arbetet. Vi jobbar med det dels i projekten vi driver men också hur vi väljer ut våra projekt. Ett exempel på det är att vi har en, en process där vi involverar alla medarbetarna när vi väljer ut vilka områden och vilken ordning vi digitaliserar i. Så Då har vi en utforskande fas där vi tar medarbetarna som jobbar i den processen. Det kan till exempel vara de som faktiskt städar tågen eller de som lagar tågen ute i Solna. Och så går vi igenom hur jobbar ni idag? och så lär vi dem de nya teknikerna. De får prova på AR, de får prova på VR, röststyrning robotar och så utmanar de sig. Om ni hade tillgång till den här tekniken, hur skulle ni jobba då? Det här är helt fantastiskt. De kommer på så sjukt mycket idéer som vi sedan analyserar, bygger på eh, och utifrån dem så väljer vi ut några som är prototypar, testar, prototypar igen, testar och så sen så slutgiltigt så har vi en färdig idé kring det här vill vi verkligen göra. Och fördelen för oss blir två saker. Det ena är att de idéer och projekt som verkligen kommer fram är liksom djupt grundade i att det är faktiskt så här vi jobbar och att vi drar full nytta av tekniken och hur medarbetare kan använda dem. Och det andra är att vi får ambassadörer. De här människorna som är med i de här sprintarna som tar ungefär 10 till 12 veckor, de blir helt lyriska. Jag hade en medarbetare, låt kalla henne Siv, ja, mest för att hon heter Siv. Hon kom till mig efteråt och sa ”Claes, det här har förändrat mitt liv. Jag pratar med mina barn på ett nytt sätt efter jag har fått göra den här resan. Jag visste inte vad de här teknikerna var. Nu kan jag. Liksom, jag ser på tv på ett helt nytt sätt. En annan medarbetare kom fram och sa att det här är typ de bästa veckorna hon har haft under sin anställning på SJ. Så att vi bygger ambassadörer samtidigt som vi bygger faktiska case i projekt som vi sedan drar igång. Och idag så har vi dragit igång ungefär ett tjugotal projekt som vi nu i implementeringsfasen av. Sista verktyget är labs. För att få fart i vår transformation så har vi sagt att vi måste våga labba mycket mer. Vi måste våga misslyckas. Så vi har tagit fram ett koncept där vi går från idé till lansering på åtta veckor och så gör man det lite avgränsat. Här är också ofta sprunget ur idéer från medarbetarna. Det kan vara till exempel ett problem... Ni har säkert stött på det någon gång. Man har ingen aning var på perrongen man ska stå när det kommer in ett 300 meter långt tåg. Förr infallt tiden fanns skyltar på perrongerna. De har ju, finns ju inte längre. Det är Trafikverket som ansvarar för perrongerna, det är inte vi. Så visst, hur ska vi lösa det här? Så tänkte så här, men alla har ju en mobiltelefon i fickan nu för din. Kan vi inte använda GPS-positionen i telefonen och så måttar vi upp stationen och så säger vi exakt var den ska stå? Vi testade det här i Katrineholm. Kunderna älskade det. Vi gjorde en ny om ännu mer. Vi byggde den igen i Bålänge. Någon som gissar varför vi byggde bara för Bålänge? Exakt, Trafikverkets huvudkontor. Där är alla deras chefer. <laughs> Annars skulle vi aldrig byggt det i Borlänge, men vi gjorde det bara för att de skulle testa det. Slutet med att de kom på studiebesök till oss och tyckte det här var toppen. Och Idag har vi det här på alla stationer runt om i Sverige där det går ett snabbtåg. Helt utvecklat av våra kunder tillsammans med oss. Andra saker vi gör som kan vara värt att highlighta. Vi testar till exempel AR-teknologi för hur ska du hitta på centralstationen. Centralstationen ägs ju inte av oss, utan det är ett annat bolag, Järnhuset, som äger den. Hur kan man hitta mycket lättare där? Vi provar på chip Jag har ett chip i handen här, så när jag är ute och reser håller jag bara fram handen så lägger vår personal telefonen på. Så är det klart. Vi har 3000 kunder som har stoppat in ett NFC-chip i handen och är ute och reser med det. Sjukt spännande. Vi har anställt två robotar som jobbar dygnet runt just nu med sådana arbetsuppgifter som tidigare människor satt och gjorde som var galet tråkiga, det vill säga jämföra tabeller i olika system och korstabulera det. har vi robotar som gör nu. Jag tror vi kommer att höra lite mer från Nobina sen om självkörande bussar. Tester vi gör ihop med dem. För oss är det superviktigt att det ska vara lätt att ta sig till och från stationen. Vi har Pepper, den här roboten som testas just nu i våra butiker för att svara på frågor. Och IoT. Det här, ni ser den där hjulet på tåg. sätter upp sensorer överallt nu på tågen för att kunna dels mäta dem. När, när det är det dags att byta en reservdel? Så man byter när den börjar kanske ha tre veckor till den går sönder istället för att byta den eh, var hundrade tusende kilometer. Det driver ganska mycket kostnader. Det ger oss också möjlighet att bygga digital twins för våra tåg så vi kan ha en hel replik av tågen internt. Jag stannar där. Ett annat område som lite mer hands on, som vi gör som jag tycker är jättespännande och det här är helt drivet ur medarbetarna. En sådan sprint som vi gjorde med medarbetarna var att vi vill se. Finns det ett smartare sätt att utbilda alla våra eh, människor ombord? Det kommer ett helt nytt X 2000 nästa år. Hur kan vi utbilda flera tusen människor på det? Traditionellt sett har man kört alla människor till Stockholm och så tar man ett tåg i drift. Vi åker dit och så måste man stå och öva hela dagen. Jag tänkte det måste finnas ett smartare sätt. Så nu bygger vi upp VR stationer på, över hela Sverige där vi har vår personal där de kan få testa och öva på de här momenten på tid, när de har en stund över schemalagt också naturligtvis. Men de kan öva om och om igen. Plus att vi behöver inte ta ett tåg i drift. Vi behöver inte flytta människor så jag tänkte visa det. Just handikapplyften är ett sådant moment som du inte gör så ofta, så du kanske känner dig lite osäker. Då kan du repetera när du vill. Ett annat spännande område som vi har börjat jobba med är 3D-printing. För ett år sedan hade vi inte ens tänkt tanken att vi kunde använda oss av 3D-printing. Men nu är vi igång. Nu 3D-printar vi så det står härliga till reservdelar. Så jag tänkte kort visa en film om det. När SJ köper tåg så används de under väldigt, väldigt många år och det finns en stor risk för att vissa reservdelar inte går att köpa efter ett tag. Och då är det väldigt behändigt att kunna tillverka dem genom 3D-printing. Till exempel som det här toalettlåset som vi har 3D-printat i metall. Ett annat exempel är om man vill förbättra egenskapen av en reservdel. Till exempel som den här toalettrullehållaren som vi har problem med att den lossnar. ser ligger långt fram inom 3D-printing och det är tack vare den kraftfulla satsningen vi gör inom digitalisering. Det, är att det går mycket snabbare att tillverka dem och vi gör det för en tredjedel av priset vad det kostade tidigare. plus att de håller bättre. Allt det här vill jag gå tillbaka till det första jag sa. Det är människorna det handlar om. Och det känns så otroligt kul att kunna säga att vi gör det här och har medarbetarna med oss. De står bakom det De tycker det är kul med den spänstiga visionen. De kommer på egna idéer. Till höger längst till höger ser ni e Totte. Han hade en idé om hur vi kunde byta ut sms mot e-mail i internkommunikationen. Vi sparar över en halv miljon på det. Under honom har vi Viktor som kom på att jag tycker vi skulle kunna göra så här istället på min enhet, vilket gör att vi sparar 400 timmar arbetstid för hans team så att det kommer upp nya idéer hela tiden från medarbetarna och vi i digitaliseringsprogrammet kan ta hand om det och hjälpa att realisera det. Så att jag skulle vilja säga så här långt att vår digitala transformation. Vi har kommit en bra bit på vägen och jag tycker vi åstadkommer mycket. Vi är stolta över det vi har gjort, men vi är inte nöjda. Så det vi gör nu det är att nu accelererar vi. Nu kraftsamlar vi för att plocka hem den fulla potentialen. Tack! Oj. Han pekar, den största nervositeten här för våra talare är ju att hålla tiden. Och jag har sagt att lite kan gå över, men annars blir det galen om ni går över för mycket. Och det vill de inte vara med om. Men du hade 30 sekunder plus där. Exakt. Ja, bra Punk jobbat. Punklighet är viktigt. Punklighet är viktigt. <tryck> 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 ja, hörru, du. Eh, eh, människan är viktigast, nämnde du flera gånger. Hur får ni de anställda med på tåget så att säga? Förlåt. Ja, men det är bra. Ni får gärna bua. <laughs> <laughs> Nej, men det är involvering. Uh. Och när vi är involverade så är det inte cheferna vi involverar utan det är medarbetarna, de som jobbar i processerna, de som är där varje dag, mm. de som städar tågen, de som genomför utbildning, de som jobbar i, i våra butiker och lounger. Så att vi, genom att ta människorna som faktiskt jobbar med arbetsgifterna mm. och låta dem ta fram idéerna och vad säger man då? Vill ni jobba smidigare? Vill ni ha roligare på jobbet? Vill ni ha bättre? Alltså, hur säljer man in det här att alla ska med i den här digitala transformationen? Vi, vi har faktiskt använt ganska mycket en analogi att vi har ju faktiskt digitaliserat vårt privatliv redan. Nu ska vi ha samma resa på jobbet. Uh, vi satt och pratade innan inne jag sa det. Minns ni VHS-spelaren? Man skulle spela in Hulken. då fan spelar man in Gäst hos Hagge istället. Ja. Och det är nu... så besviken. Exakt. Ja. Och nu har någon annan spelat in alla program på Play. Mm. Och det är ingen som vill gå tillbaka. Ingen vill gå tillbaka till C60-bandet. när liksom... Klabbe av Geijerstam kom in och sa jauza, jauza, Nej. Nu har vi Spotify. Mm. Så de har gjort, alla medarbetare har gjort det här i privatlivet. Nu ska vi göra samma resa på jobbet. Mm. Och Då fattar de liksom att men det här handlar inte om att jag ska rationaliseras bort eller någonting. Det handlar om att förenkla för mig så jag kan lägga min tid på att skapa mer värde. Mm. Det var väl jättebra förklarat. Tack. Mm. Hörru, du, ni ska bli bäst inom fem år. Jag undrar, hur ska ni mäta det här? Och Jag tänker hålla koll på andra och är ni bäst? eller hur? Alltså det viktigaste kanske inte är mätmetoden. Det viktiga är inspirationen, det där statementet att skapa. Det vi ser som våra medarbetare, säger säger att de tycker det är skithäftigt att få jobba på ett företag som SJ som faktiskt vågar säga att vi har ambitioner. Och genom att säga att vi ska liksom vara bland de bästa så fattar man också att det här är liksom inte att skrapa lite på ytan. Det är liksom på riktigt. I grunden, i fundamenten hur vi jobbar och hur vi arbetar måste vi ändra på, annars kan vi inte åstadkomma något sånt. Så det är nästan viktigare än liksom vem mäter. Mm.